السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مين دي بروسيسكم بروفيت محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم سايرة اتالاندي سم اذنسكم بودي بخاري وك مسلم فون أبو أيوب الأنصاري مو الله سبحانه وتعالى ورنيد من honom. Han säger, Allahs sändebud sallallahu alaihi wasallam sa, det är inte tillåtet för en muslim att låta bli och tala med sin broder mer än 3 nätter. De träffas, den ena vägrar, alltså att börja hälsa, och den andra vägrar. Och den som är bättre av dem, det är den som påbörjar hälsningen. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger, det är inte tillåtet för en som är muslim. Subhanallah. Och vi blir ovänner på grund av frugan, på grund av barn, på grund av business, på grund av vad som helst. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger, det är inte tillåtet. Men vi låter inte profetens ord att gå. Vi bara bestämmer enligt våra ego och vad vi tycker, vad vi ska göra. Nej, det här ska jag inte göra. Subhanallah. Det här är ett påbud från profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det är en varning. Han säger, det är inte tillåtet. Ska vi sätta oss emot profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mina dyrbara syskon. Det är dags att gå tillbaka. Jag använder den meningen väldigt mycket. Det är dags att gå tillbaka till religionen, till islam. Vi har inte möjlighet att bestämma när Allah och hans sändebud sallallahu alaihi wasallam bestämt. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, det är inte till för en troende man eller en troende kvinna att ha sina egna åsikter då Allah och hans sändebud har bestämt. Han säger, det är inte tillåtet för en att låta bli. Visst, det kan bli lite ovän mellan mig och min broder. I islam eller biologisk, subhanallah. Visst, jag låter bli prata med honom ena dagen och andra dagen. Men tredje dagen måste jag göra det, jag måste prata med han. Det är inte för att jag älskar honom som en individ. I lydnad till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Mina dyrbara syskon, om du tyckte om det här klippet så var snäll och dela det med dig så att nyttan kan komma till så många som möjligt. Jazakallah khair. Barakallah fikum. Salam alaikum.